Hur känns det som ung kvinna att bli avvisad sexuellt i sin relation? Det ska vi prata om nu. Det är ju inte alltid det ämnet som kommer upp. Kanske vanligare att man pratar om killar och deras känslor kring det här. För, möjligen för att det är så tabu. Fanny Metelius, välkommen hit. Tack. Regissör, skådespelerska. Och din film som det här minnade ut i hade premiär igår. Yes. Här i Stockholm. Och du sa själv... Spontana applåder, vad härligt. Ja, det var jättekul. Ja, vi kom till Sergel efter premiärvisningen. Ja. Vi skulle presentera nästa. Ja. Och då kom det ut folk och bara, folk applåderade. Vad roligt. Mm. Premiär på Alla hjärtans dag. Precis. Mm. Men du, det börjar faktiskt, det tar sitt avstamp i dina egna känslor kring när du var i en relation och blev avvisad sexuellt. Mm. Kan du berätta? För det är ju där det börjar egentligen. Ja, nej men jag, det var min första liksom vuxna relation, om man ska säga. Jag var ju ganska ung, men... Vad var du ungefär? Ja, men 22, typ. Och alltså jag var en väldigt så här, typ stark tjej utåt. Liksom. Jag hade precis börjat jobba med film och det gick ganska bra för mig. Och jag hade liksom börjat läsa så här feministisk teori. Och jag kände mig så här, liksom, på ett sätt väldigt stark, typ. Men så började min kille... Där, långsamt mer och mer sen liksom bara inte vill ha sex. Och vi har försökt att prata om det, men han liksom förnekade det i början. Och sen så kan du beskriva känslan? Ja, men det var verkligen att det satte mitt självförtroende på verkligen liksom, alltså jag, ganska snabbt rasade självförtroende. Verkligen. Alltså direkt. Ja. Och att jag tror också som tjej att det finns de här normerna att man ska vara den vackra, alltså den som blir åtrådd. Det ska vara killen som typ tar, liksom vill. Alltså det finns ju såna normer att män vill ha mycket sex. Så att jag tror också det blir någonting ännu skamligare med just att vara den som vill. Och blir avvisad. Ja, precis. Och att det är det här traditionella som spökar, hur mycket feminist man än är, låter det, så finns det ändå kvar i den här bilden. Och det finns ju så här teorier jag har läst om det när jag började skriva om det, att liksom för att normerna finns där i nästan all bildkultur vi ser om kärlek, så finns det fortfarande de här normerna med mannen som vill ha mycket sex och är sexuell och så liksom. Det är lätt att tvivla på sin egen sanning i sådana situationer för att vi har så få referenser på att, ja, men att ens egen upplevelse är sann. Liksom. Från att du blir avvisad då, så rasar självförtroendet nästan på sekunden direkt. Och sen försöka igen sen och klättra upp igen och ta ett nytt initiativ. Jag var ändå... ganska länge att jag liksom men det kanske bara var den här dagen och så verkligen, så att det tog ju lång tid innan jag slutade helt. Men sen var vi sen gick det en lång period där jag bara accepterade typ att jag har en relation och vi har inte sex med andra. Är det tabu? Det tror jag också. Att berätta om det? Absolut. Jag tror också att det är tabu att vara den som funderar på att göra slut för att man vill ha sex. Det kände jag i alla fall, att jag kände mig som en dålig människa. Typ. Som kvinna, tror du att det hade med det att göra då? Det tror jag också, att det är såklart... Ja, för det fanns också någonting med att typ... Du vet, om du tänker, det finns ju också mycket att man som kvinna gör revolt, att man inte vill bli sexualiserad hela tiden. Man vill inte vara ett sexobjekt på jobbet. Eller så här. Samtidigt ville jag vara ett sexobjekt för min partner. Och det blev någon sorts... Liksom, förvirrat tillstånd, låter det som. Man ska vara på ett sätt utåt. Precis. Eller i teorin. Precis. Men jag ville liksom bli åtrådd. Jag ville känna mig åtrådd. Men det tog väldigt lång tid för mig att liksom våga säga det. Och förstå att det... Fick du respons då när du började berätta om det här? För nu fick du applåder för din film. Vi ska titta strax på den. Men när du vågade berätta det här... Ja. Fick du liksom höra att det här hade andra varit med om också? Ja, att det var väldigt vanligt, visade det sig. Och just också att det var mannen som inte ville ha sex. Att det var många, både män och kvinnor, som sa att de hade varit med om det. Och det insåg jag att jag aldrig har sett en film om eller liksom hört om.
Och då tänkte du, nu måste jag göra en film om det. Och då gjorde du allt, har du gjort nästan. Du sa att du inte hade gjort ljudet, men du har skrivit manus. Och du spelar själv. Huvudrollen vi ska alldeles strax få se. Och regisserat. Det var väldigt många roller. Ja. Och sen har du en släkting som är väldigt känd som är med. Yes, Susanne Reuter är med. Ja. Vi ska titta på ett klipp där precis den här scenen, som kanske många känner igen sig i, vi har valt ut den som representerar just det du har berättat om. Va? Kom, nu släcka lampan. Vänta! Mika, kan du vänta? Förlåt! Kan du bara komma? Nej! Nej! Kan vi bara gå hem? Vad fan ska vi göra hemma? Jag tycker att du går upp och typ lägger mig bredvid dig och du bara släcker lampan och vänder dig om typ. Jag älskar dig. Alltså du är på riktigt det viktigaste som finns för mig. Det finns ingenting som betyder mer för mig än du. Du är den viktigaste personen i mitt liv. Okej? Men alltså, det räcker inte. Alltså, du kan göra lika väl vara som din mamma. Alltså, du tänder ju inte på mig. Alltså, det är klart jag tänder på dig. Driver du med mig? Varför ska jag inte tända på dig? Du får det finaste jag vill. Okej, så varför ligger du inte med mig då? Varför slickar du inte mig? Varför tar du inte med mig? Så fucking skämt. Mm. Ja, Ahmet Bert, han som spelade killen här. Jobbigt, sa du när du såg det. Ja. Ja, men alltså det är ju ett lager till som kommer in i filmen. Ja. Att, förutom att de inte har sex så mår han ganska dåligt. Liksom. Och hon tar mycket mer ansvar än honom för känslorna. Alltså prata om känslor, prata om hur de har det. Och det kände jag nu när vi kollade, så här, fan vad jobbigt. Ja, men det är jättespännande, för det är ofta flera lager i en sån här situation, när man förstår. Och jag tänker också, nu satt jag och sa att det handlar om, du var väldigt ung när du upplevde det här och skrev om det här. Men däremot så är det nog alla åldrar som kan känna igen sig. Det tror jag verkligen. Ja. Tror du att om du skulle bli avvisad idag att du hade tacklat det bättre nu när du har tänkt igenom och bearbetat det? Ja, absolut. Nej, men jag tror att jag skulle hantera det helt annorlunda. Alltså själva en avvisning i sig är ju egentligen ingen stor grej. Nej. Om man har en bra kommunikation. Och om man, det är ju liksom när det blir det här långa upprepande och kanske man hamnar i en, i filmen så hamnar Mika då, huvudkaraktären, i ganska så här destruktivt mönster. Att hans känslor blir viktigare än hennes egna känslor. Mm. För att hon vill förstå. Ja, hon älskar honom. Hon vill liksom att det ska fungera. Mm. Och det har också visat sig vara väldigt vanligt. Men det tror jag, jag hoppas att jag inte skulle gå in i det beteendet. Nej, du är singel nu, eller? Ja, jag är singel. Så du kan sitta och tänka så i alla fall. Mm. Sen ställs man på prov när alla känslor är så där starka. Det är verkligen sant. Ja. Men det är en jättebra film att prata om, säkert, för att man kan ju använda filmen till att prata om sådana svåra grejer. Verkligen. För att avvisande kan ju, man kanske är rädd för att höra svaret också om man skulle öppna upp för en sån här kommunikation. Precis, alltså det blir så här nästan självdestruktivt att ställa frågan. Ja, just det. För att, vad är svaret och kommer det göra? Är jag inte tillräckligt vacker eller attraktiv? Eller? Ja, eller liksom, tycker du att kanske vi inte har så bra sex? Tänk om det är något sånt. Liksom. Alltså man vet ju inte alls. Och det är ju så intressant. Jag pratade med en terapeut som är parträffet som sa att det finns språk för krispar som kommer att ha kris för nästan allting, men inte sex. Aha, vad intressant. Mm. Det är många som saknar språk, för hur pratar man om det? Mm. Det var faktiskt en kvinna igår. Vi hade en visning på Bio Rio också igår, och då kom det fram en kvinna som hade gråtit väldigt mycket av filmen, och så sa hon att hon var parterapeut och att hon skulle vilja ha visningar
av filmen och sen parterapi efteråt. Ja, för att man ska våga prata. Ja, jag tyckte det var en väldigt bra idé. Mm. Varför tror du att det är så tabu? Ja, men sex. Jag tror att det är intressant, för sex är på ett sätt, tycker folk, att måste det vara så mycket sex överallt? Alltså på ett sätt är sex väldigt exploaterat i vårt samhälle, om man liksom reklamen antyder sex och tv-serier och så. Samtidigt är det som att det är sanningen om sex är fortfarande skambelagt. Alltså, jag antar att det är för att kanske verkligheten inte alls är lik bilderna vi har av hur sex och kön ska se ut liksom, och hur kvinnor och män ska bete sig och så. Så att det här glappet är folk lite rädda för. Är jag den enda som inte liksom låter som en tjej på tv eller så? Ja. Alltså jag tror att det finns starka bilder som alla förväntningar antagligen. Väldigt mycket normer finns det ju som är ganska destruktiva. Mm. Ja, jag hoppas att man tar med att man inte bara går tjejer och tittar på den här. Ja. Det vore väldigt bra om man gick som par och kollade, tror jag. Det tror jag verkligen, men det är många killar som har tyckt väldigt mycket om den också. Vad roligt. Och sagt, både liksom unga som har sagt att de känner igen sig, och äldre som har sagt liksom, att det är något existentiellt i det. Och så att om vi har tur så... Vad roligt. Vi kan väl nämna också för de som känner igen dig från något annat, så är det ju, du nominerades till en Guldbagge 2015 i Turist. Mm. Och det är ju Ruben Östlunds film som också tar tag i de här tabubelagda ämnena hela tiden. Ja. Tack för att du kom hit och lycka till med filmen som alltså mycket. Har gått upp på biograferna. Se den och prata efteråt, det är väl jättebra.